Då ska jag visa hur du tilldelar din projektbeskrivning som du har publicerat. Då går du till den gruppen som du vill göra det på. Jag trycker på falkarna som är min grupp. Och sen går jag till planering. Och när jag kommer hit så ser jag tidiga pedagogiska planeringar som har blivit tilldelade. Då trycker jag på tilldela ny planering. När jag gör det så kommer jag till alla mina pedagogiska planeringar. Och då är det viktigt att jag har publicerat den, för det är först då jag kan tilldela den. Ni ser att jag har andra här som är utkast och där har jag inte möjlighet att tilldela. Den här har jag publicerat, testprojektbeskrivning, så den kan jag tilldela. Så klickar jag på tilldela pedagogiska planeringar och då kan jag välja att tilldela hela gruppen för gemensam dokumentation eller till enskilda barn. Och då kan jag välja till exempel ett barn, om det är till exempel 4-åringarna som ska ha den här planeringen. Och sen trycker jag på tilldela. Då får jag upp en dialogruta att följande barn har fått projektbeskrivningen. Och då kommer det sen syna på barnets första sida om jag går in på testbarn där. Så på barnets första sida så ser jag då de planeringar som har blivit tilldelade. Detta fallet testprojektbeskrivning Falkenbergs förskola. Lycka till!